Hej och välkomna till den här dagen. Vi ska fortsätta vår resa in i WordPress och vi har kommit fram till plugins. Så det ska vi kika på idag är plugins och WordPress. Man använder ju plugins för att få någon annan funktionalitet på sin sida och sådär. Men det man kan fundera på är ju hur ska vi göra det hela? Faktum är att det finns ju två sätt att göra det här på. Antingen så kan vi ladda ner någon plugin som gör någonting. Eller så kan vi skriva koden i den här filen functions.php. Båda sätterna används och båda sätterna funkar. Det kan däremot vara rätt så bra att veta när det ena sättet är bättre än det andra. Om vi börjar med plugins så plugins har vi ju för att kunna tillföra någon slags funktionalitet till sidan. Vi använder tema för att kanske förändra sidans utseende och sådana saker. Det var ju det vi hade tema till. Utöver det så har vi ju plugins för att tillföra ny funktionalitet. Men ny funktionalitet, det finns ju även möjligheten att tillföra ny funktionalitet i functions.php också. Så frågan är ju, när ska vi använda plugin för saker och ting och när ska vi skriva kod i functions.php? Jag brukar ha en tumregel när det gäller det där. Jag skriver saker i functions.php som är en del av temat. Functions.php-filen är ju en del av temat. Och om jag ska ändra någonting som inte direkt ger någon ny funktionalitet utan snarare förändrar funktionalitet. Det vill säga när jag gör saker som hör till det här temat. Då kan man skriva sakerna i functions.php. Om jag däremot tillför saker som ger någon ny funktionalitet till en sida. Då gör man det som ett plugin. Ett plugin är ju tanken att inte bara jag utan vem som helst ska kunna ta det här pluginet och placera på en webbsida. Och så ska den här webbsidan, vilken det nu kan vara, få den här nya funktionaliteten. Saker ska funka bra med den och saker ska funka bra utan den. Om jag däremot lägger saker i functions.php så finns det ju definitivt en risk att om någon byter tema så försvinner den här funktionaliteten. Så all temamässiga förändringar, alla saker som har med själva temat att göra, de grejerna kan vi gott och väl lägga i functions.php. Medan saker som mer är generella, de kan man då göra en plugin för. Sen finns det ju visserligen lägen när man gör ett plugin bara för just en viss tema också. Sen finns det ju naturligtvis saker som man kan skriva i functions.php som ska finnas med på flera olika ställen. Men på det stora hela i alla fall, försök att hålla det till det att när ni gör saker som har med ett tema att göra, när det är någonting temaspecifikt, då lägger vi det i functions.php. Och om det snarare ska vara någon ny funktionalitet som så att säga extendar din sida, då gör vi en plugin för det. Och det är precis sådana här saker som vi ska titta på idag. Vi ska spendera dagen till att göra lite plugins. Vi ska göra plugins som är, först ska vi börja med ett väldigt enkelt plugin. Och sen ska vi bygga vidare det här och göra ett stort och äkta plugin. Och sen ska vi titta hur man gör ett plugin som kan funka som en widget. När man ska tillverka en widget så är det faktiskt en del saker som man måste tillföra. Pluginet funkar som det gör, men för att inte folk ska behöva hacka i sidebar.php alldeles själva så brukar man göra lite saker. Vi tillverkar en klass av vårt plugin kort och gott och sen så kan man då använda det här pluginet som är gjort som en widget. Så vi ska göra lite plugins idag och sen ska vi göra ett par stycken widgets också, varav den ena är ganska stor. Det här blir kul!